jag ropar in den med en sån här. Ni ska få musiken först här. Ja. Är ni beredda? Vi är beredda! Nej, ska vi börja? Låt battlet börja! Okej! Okay. Säg, räkna in! 5, 6, 7, 8! De dansar! Oj, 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 oj! Aj, fan! Hela studion skakar! Linus gör slalmannen! Nej! Jag vet inte hur jag ska kommentera det här. Rita gör en 180 graders och en 180 graders igen! Nej! Åh, juckaren! Linus gör juckaren! Ah, där räcker det. Där räcker det.